och varmt välkomna hit till kökets middag. Idag ska vi göra ugnsbakad röding och en sandefjordssås. Till det här kommer jag servera potatis, kokt potatis som jag slungar i brynt smör och dill. Sandefjordssås är någonting som är så himla gott och har ni inte testat det så måste ni göra det där hemma. Många hör av sig till mig och säger att fisk är svårt att laga, men den här rödingen går inte att misslyckas med. Jag ska visa er precis hur man gör. Jag tänker att vi börjar med såsen på en gång. När smöret har smält, då drar jag ner värmen lite, för sen kommer jag gå i med crème fraîche och grädde. Och till en början då, när man går i med någonting som är kallt mot det här varma, då kan det se ut som det skär sig. Och så ökar man värmen lite, låter det bubbla ihop och då blir den homogen och blir fin och slät igen. Så man behöver inte vara orolig. Sen kommer jag i citronzest, lite citronsaft och i slutet när såsen är klar, då kommer jag finskära gräslök och vända upp. Den här såsen är så god. Så gott. Lite citron och jag tar bara några droppar bara för att höja syran en aningen. Sen bara skjuter jag den åt sidan så den får den stå, för den går att värma upp igen sen när jag ska servera. Röding. Enkel fisk att tillaga. Jag kommer ta den här nu, så kommer jag salta lite lätt uppe på den. Sen kommer jag ta lite olivolja, lägga här och sen pensla ut den, precis så här. Så. Och sen kommer jag lägga den här fisken med skinnet uppåt. Sen ska fisken vara inne i ugnen i ungefär 10 minuter. Och när man gör det här testet om fisken är klar, då tar man lite i skinnet och släpper det då snabbt. Då är fisken klar. Så vi tar och lägger den så här. Skinnet uppåt. Då ska vi göra det här brynta smöret nu och då har vi en het kastrull, det ska vara riktigt varmt, så går jag i med smöret. Och det här ska då brynas på hög värme och då ska man röra hela tiden så att det inte bränns. Men det ska fortfarande bli så här brynt härligt, nästan så att det doftar så här kola här inne efter en stund. I princip så hade man ju kunnat bara smälta smöret och blanda med potatisen, men den här karaktären av det här brynta smöret till den här rätten gör så mycket, så bryn smöret. I med potatisen är det brynta smöret med dillen, det doftar magiskt här inne. Fisken snart klar. Kolla så att skinnet släpper. Sen är det bara att servera. Kolla så fina de är. Och skinnet släpper så lätt. Då är den färdig. Nu ska jag bara röra i finskuren gräslök i såsen. Lägga upp och servera den här goda, goda rätten som jag hoppas att ni vill göra där hemma. Sådär, middagen är serverad. En fantastiskt god och enkel bjudrätt. Vill ni laga det här receptet? Då hittar ni på köket.se som vanligt. Ha en strålande dag. Hej då!